Tjena tillsammans, Hugo Jönsson här, och välkommen till Sims 4 med mig, Hugo Jönsson. Hallå Kjelle, det är Liberty. Vill du gå ut på en dejt? Klart vi vill. Hallå Kjelle, vi är vid salong. Ja, okej. Okay. Det är klart vi vill. Det är klart vi vill gå ut på en dejt. Shit. Hjärtligt välkomna tillbaka. De här serierna får bli som de blir. Tack för er som väljer att följa mig på min serie här med Kjelle i 9C. Oj, här har vi dem. Han är hungrig som fasen. Då ska vi se. Vi har olika mål att göra här. Jag ska ställa in mikrofonen. Tillbringa lite extra tid med den du älskar eller den du håller på att bli kär i. Ska vi se. Ge blommor. Gå på en dejt gör vi ju nu. Vi ska ge blommor. Hur gör man det? Hur ger man blommor? Ge en romantisk present. Beröm. Bjud på en dejt. Det är vi redan. Sjung om kärleksdagen. Det kan vi göra. AC Grow. ge. Kasta kärleksdagens. Dela. Så. Nu gör vi så att det är. Krama kan vi göra. Krama. Förgyll dagen. Hur ger man blommor då? Grasha. Flirta. Okej. Okay. De pratar. De kramas. De var trevligt. Visa beundran. Romantisk. Ska vi se hur ger man. För det ska ju finnas något. Ja, den kan jag samtidigt. Så jag har fått gjort den. Färdigt, så. Nu har jag gjort den. Jag måste ge. Jag måste. Present. Jag har inga blommor. Det är så trevligt att vara med någon jag kan prata med flera timmar. Det är ju jättebra. Ska vi gå in någonting eller? Ska man gå in någonting? Köp present på telefon. Telefon. Vänta nu. Hitta ett jobb. Köp presenter. Vi ska hitta blommor. Ros. Ingen blomma, eller hur? Jävla dyr. Tulpan. Jävla dyr. Jag är över 1000 spänn. Då gör det ingenting. Där, en ros. Där fick hon en blomma. En tumme upp. Nej. Men där står det ju. Klicka på telefonen och välj bjud på dejt. Bjud ut den här personen. Men nu blev jag utbjuden. Gills inte det. Gills inte det då? För jag ger redan på dejt. Eller? Bjud på dejt. Kan inte starta en dejt under en annan social. Men betyder det att jag inte kommer klara dagen bara för det? Eller? Åh jävla. Där klarar jag den. Bodung. Men gills. Vad svårt detta var, jag vet ju inte. Ja, vi gick på dass. Det är Sims 3 köp. Sims 3 köpmusiken.
Okej, men jag antar att jag ska... hur gör jag då? Vänta nu. Hur gör jag då? Rolig. Vänlig. På något sätt måste jag kunna... Oj, jo där, nu! Ja. Tja, det var ju trevligt. Jag hann inte läsa. Men okej. Okay. Jo, det räknades. Svinbra. Svinbra. Men då åker vi hem då. För att hon drog nu, eller? Drog hon? Ja, nu drog hon. Så då drar jag också hem. Drar hon, drar jag. Så, vad nice. Då har jag varit på en dejt med... jag minns inte vad hon... Jag minns inte vad det hette. Vad hette? Liberty, just det. Liberty. Liberty, betyder inte det någonting på svenska? Liberty. Det är inte bibliotek, det är Liberty. Jo, är det? Bibliotek. Liberty. Eller är det något annat? Nej, skitsamma. Han behöver mat i alla fall. Och eftersom att vi har lite cash nu, vi har över 1000 spänn. Jag ska se, har vi råd med dyr? Det har vi inte. Det var ju synd. Det var ju väldigt tråkigt. Då får han ta billig mat. Ät fisktacos. Nej, dumplings. Jag vet inte varför dumplings är dyrast att göra. Men gud, man såg en så här plastpåse rulla iväg. Nice. Nu sitter Kjell och äter i sitt kök här. Vad ska vi göra? Vi behöver energi. Nu när vi har lite pengar. Just det, vi behöver lägga 1000 spänn på... Jag ska lägga golv i sovrummet. Och väggar i sovrummet. Så att han får lite mer feeling i rummet. Ja, varför inte? Den är rätt trevlig. Vägg. Om vi lägger en vägg. Ska se, 10 spänn. 6 spänn. 6 spänn. 6 spänn. 5 spänn. 5, 4. Och de ger ju lika mycket. Jag vet inte, industriellt. Jag vet inte vad det är. Miljöavtryck. Jag vet inte riktigt vad de här grejerna är. Tiden. Jag vet inte om det spelar någon roll heller faktiskt. Vi har trä. Vad är det för trevlig? Den kan vara rätt trevlig. Lite mörkare. Nej, den passar inte. Den passar inte riktigt. Den passar inte riktigt. Jag håller lite mörk. Nej. Hade velat ha trä. Ska vi se. Finns det trä? Paneler. Murbruk. Berg. Tapet, klinker. Nej. För paneler är ju helt fel. Eller? För det är utomhus. Det är ju utomhus. Men det spelar kanske inte någon roll. Eller? Jävla dyr den var. Den här gillar jag fan med. Kostar 5. Grönt 2. Räkningsrabattsförmål. Du, den här vill jag ha här inne. Fan, den gjorde sig svinsnyggt här inne. Kolla här. Kolla här på det här rummet nu. Hela den här stilen är svinsnyggt. Jävla nice. Fan, det här gillar jag. Det gillar jag skarpt. Det gillar jag faktiskt jävligt mycket. Finns den lite ljusare? Nej, finns den? Finns den lite ljusare? Vit kanske? Ja, det blir bra. Man får inte på gräsen. Sen utsidan är ju fortfarande jävligt tråkig. Vi kanske gör en övervåning. Så det tar vi då kanske. Men jag ska bara göra panelen. Hur ska huset se ut? Ursäkta. Ska det vara... Mm.
Hjälp mig här nu. Jag har ju... Jag äger ju ett svart hus med vita knutar. Tror det eller ej, men det har jag faktiskt. Finns det att skaffa? Undrar jag. Kan man ändra? Det kan man faktiskt. En där. Ja. Men jag hade velat ha av trä. Jag hade velat ha den. Bara det tvärtom. Vitt. Men det finns inte. Verkar det som. Nej. Så det närmaste kanske är det här. Den var ändå tråkig. Den får bli då. Garaget är egentligen... Mitt garage är... Men det är ju ett svart hus jag har. Och så är det vita knutar. Så va. Nej, det får fasen bli vita knutar på den här då. Om det ska bli rätt. Så. Kostar inte den någonting? Nej, noll. Oh, nice. Det är jättebra. Jag stör mig dock på den här lilla svarta rutan. Men det tänker jag strunta i. Så, den här stör mig som fan på också. Det gör jag faktiskt. Men det är skitsamma. Du, kan vi göra så här? Nej, den är för tjock. Åh! Oh. Aha. Du, den var rätt fin. Vad kostar den? Jävla dyr det var. Jättedyr. Jättedyr. 50 spänn. Den kör jag med. Den var inte alls lika dyr. Alltså, där. Så, snyggt. Snyggt. Jag hade velat ha så här där uppe också. Går det? Går det att få? Det undrar jag. Det undrar jag. Knapp. Du! Vad är det här? Det är ju så. Mm. Det var rätt fint. Det var det faktiskt. Vad kostade det då? 4 spänn. Vad heter den? Fris på is. Ursäkt. Ja, det var fult. Det finns svart. Men den kostar... Oj, jävlar vad dyr den var. Shit. Shit vad dyr den var. Men det finns ju att välja svart här med. Men det är rätt snyggare med vit. 70. Har jag... Jag lugnar mig med det. Jag har inte ens råd med det. Oj, ursäkta. Så. Men nu har jag ju i alla fall skaffat lite grejer här. Och sen i... Det går ju faktiskt... Kärlekssuccé. En ren succé. Kärleksdagen. Kärleksdagen, så kul det var. Kjell hade väldigt trevligt och fick göra allt som han hade planerat. Fasen vad bra. Det är supersuccé. Du, jag känner faktiskt att vi gör... Oj. Nu råkar jag klicka fel kanske. Där. Jag tänker att vi gör så här. Den. Så. Det känns bättre. Det känns bättre. Kostar det någonting? Gjorde det faktiskt. Undrar varför. Bara för att antagligen är... Men blev tapeterna så konstiga nu? Det blir det inte. Okej, okay, nice. För jag tänker att jag kommer inte behöva så stort kök. Jag har ju betydligt större kök i mitt hem. Men jag tänker att jag ska ju få plats... I det här rummet ska jag ju få plats. Större säng. Garderob. Ja, jag vet inte riktigt. Men... Det känns bättre med större sovrum än tvärtom. Han går ut dit och diskar. Det är för att jag inte har något där ute. Där inne, nej. Just det. Det gör inte så mycket. Jag har ingen aning hur länge jag har spelat in. Så de här, som jag redan har sagt, att de här avsnitten kommer nog bli jäkligt olika. Men det hoppas jag inte gör någonting. Det är ju en let's play liksom, så det är... Nu är kvarters
bråket. Det enda jag behöver göra är att klappa till mina grannar på käften. Så det är vad jag tänker göra. Jag måste hitta en granne bara. Klockan 6 börjar den. Det har den börjat. Där har vi en. Hon, Ingrid, vänlig. Du ska upp och hoppa. Ska du springa och träffa Ingrid? Ingrid, här kommer jag, Ingrid. Kjell är på väg. Ja, där är Kjell. Så. Nej, störde jag. Oj, ska vi se. Tyckte ni, sätt kroppen och sinnet i gungning. Ja, vi väljer den så. Yes. Slåss. Sådär, ja. Vem vann då? Kanske inte spelar någon roll. Ska vi slåss med henne? Jajamän. Sådär. Det är det enda man gör på kvarterspråket. Man fightas lite grann och... Ja, alla diggar det. Här ser man alla hus. Och så ser man mitt där också. Åh, det passar in. Inte. Vad är det här borta då? Här kan man inte gå. Vad är tråkigt. Där är faktiskt en person. Hon kan jag slåss med. Vänlig. Får jag hälsa på henne först. Vad nice att det var en liten sån här fiskegrej här precis. Slåss, slåss. Nu slåss. Du ser ju hur benig han är. Hon kan ju bara sätta sig på Kjelle. Där har jag klarat det. Nej, eller? Där vann jag. Nice. Behöver jag inte bry mig om det något mer. Där har vi faktiskt någonting. Vad hände? Det hände inte så mycket. 1000 spänn på barnprylar. Shit, varför var jag tvungen att välja? Jag var en stor och lycklig familj. 1000 spänn på barnprylar. Alltså det är... Den grejen alltså. Fuck det. Men det gör inte så mycket. Ska vi se. Vi behöver ta en uppringande dusch. Ta en dusch bara. Liksom. Varför inte? När ska jag till jobbet förresten? Är det lördag? Vad är det idag? Vart ser man vad det är idag? Jag minns fan inte. Ja, det är lördag. Jag kommer inte tjäna några pengar. Öppna nu och logo. Åh, där har vi. De måste jag ju också göra. Fasen också. Det betyder att jag... Hur mycket får jag för den? 140. Hur mycket får jag för den? 160. Den säljer jag. Och så ställer jag den där istället. Så säljer jag en till stol. Kanske har jag 400 spänn. Jag behöver någonting. Jag behöver någonting som bidrar till min logik och till min Det är en sån som har varit att köpa. Jag behöver kan jag jag behöver en dator. Dator behöver jag. Jag behöver köpa en dator. Där har jag en dator. Jag har inte råd med en dator. Vad kostar den billigaste? 800 spänn. Fasen alltså. Den kan stå. Den kan flyga där, ja. Hur mycket får jag för den? 188 bara. 188 bara. Hur mycket får jag? Du, jag säljer de här. För råd med en dator. Med min datorn så kan jag lyckas göra väldigt mycket mer. Så att min dator... Spencer... Francine Spencer. Ja, ring du. Jag ringer för att berätta att din farfars avlägsna kusin, kompis morfar, har gått bort. Och av någon anledning lämnar de en enorm förmögenhet till dig. Vill du ta emot arvet? Pengar, ge mig nu. Under vilka villkor? Nej, tack.
Oj, 2-5. Aha, väldigt smart. Okej, det fanns en del villkor. Men ett av villkoren var att... Vänta nu. Ett av villkoren var att det inte skulle finnas några villkor. Om du frågade ifall det fanns några villkor. Så det finns inga villkor. Vänta, stämmer det? Bra. Så jag fick 2-5 helt plötsligt från ingenstans. Det var väldigt trevligt. Det var faktiskt jättebehövligt. Det var det faktiskt. Nu ser det värsta tomt ut här. Och vi behöver ju fortfarande en softgrupp. Så jag ändå fick 2-5, så kan jag köpa tillbaks då. Ja, jag gör det. Jag köper tillbaks då. Det känns tomt. Det känns tomt utan. Hur stod de? Där stod en. Där stod en. Så. Nu känns det bra igen. Det känns inte lika tomt. Du står långt bort. Så. Så. Har jag råd med en större säng? En skönare säng, rättare sagt. Ja, det har jag. Men. Hur mycket kostar den här? Vilken har jag? Jag har den 4. 4-5. Hur mycket får jag om jag säljer den? 400 bara. Shit. Jag köpte den för 5-6. Ja, okej. Okay. 5-3-3-1. Varför är den dyrare? Då är det lika sexig energi. Vad kostar den? Åh jävlar, din dubbs. 4. Lindrar 900 energi 5, din dubbelsäng, lindrar stress 2, 1 och 2 5, 1 och 3 1 och 5, 1 och 3 5, jag ska se, 6, 3. Shit, ja, jag köper den. Oj, vad ful den var. Så. Den passar inte in. Shit, den passar inte in i rummet. Oj. Det var inte riktigt meningen. Färg var det jag skulle byta. Vad den passar riktigt. Den färgen var nice. Så, nu har vi lite pengar igen. Men det gör inte någon. Nej, jag har inte så lite pengar. Vi har 1000 spänn. Vad nice. Det är ju alltid trevligt. Så det hade varit trevligt med en liten... Men alltså, så fort jag gör någon liten skillnad så får jag ju så jäkla lite pengar. Det gör ingenting. Det gör absolut ingenting. Ska jag avsluta här eller? Tack så jättemycket för att du har tittat. Avsluta nu här för att det inte ska bli för långt. Glöm inte att tumma upp, kommentera vad du tycker och så fortsätter vi direkt efteråt. Tack så jättemycket. Ha det bra. Hej.